Hallå där! Välkommen till en uppdatering utav S&P 500 här då på New York-börsen. Det har ju utvecklats riktigt snyggt här en tid tillbaka och vi hoppar väl in i en graf här som jag tar upp på en annan skärm och kopierar in här då för att ska vi se då. En lite renare utan alla datum som jag har lagt in. Också på den andra. Och det vi ser här nu, det är ju den nya toppnoteringen då från i fredags, 4445. Och den här nivån blir ju då mycket intressant, alltså motståndet här uppe kring 4600. Och där är ju de här gamla topparna från februari, dels februari då 2022 och så toppen här då i mars, 29 mars noga räknat och som landade på 46,37. Så att här är plus minus ett tiotal punkter så är ju motståndet 4600 som sagt. Jag tänkte vi skulle titta tillbaka lite grann också nu när vi har en någorlunda ren graf här. Och det vi ser här det är ju de här viktiga topparna och bottnarna. Januari 2018 som då ledde sen till en ABC-våg ner som då slutade, ja i Stockholm så räknar vi ju med när det gäller OMX-index 2 januari, men här i New York så blev det mellandagarna mellan jul och nyår 2018, men det får ju bara på någon börsdag. En körning uppåt i form av en ABC-våg och sedan så här corona kraschen då. Så att rent vågmässigt så var det slut i princip, jag för mig att den fredagen den 17 var väl rent cykliskt slut i på den här uppgången. Men det höll ut ända till den 20, 21 februari innan det då släppte på. Det här tyder ju med den här kraften att toppen ligger tidigare så där gör det inte med mindre att toppen ligger tidigare så blev ju en kraftig underton i motreaktionen innan det släppte på neråt. Det är det jag vill kalla dem för en tredje våg, men det finns ju tolkningsdifferenser där. Upp till 22 november blev det ju väldigt många Nasdaq. Composite-indexet toppade ju den 22 november medan S&P 500 då fortsatte i samma sak som då 2000 då i och med samma med covid. Så är toppen där vågmässigt och det här är en ABC-våg som uppåt som jag tolkar det. Men inte desto mindre så är det det som gäller som rekord tills vidare. Det här Jones-index toppar ju den 5 januari så att det var en samordning där och sen så kom de lägre topparna in här i februari respektive mars då. Och sen var det klart när de lägre topparna bekräftades. Så då var det en fallande trend och då började ju räntorna höjas. Och när vi kom in en bit i februari så var ju kriget i Ukraina också då igång 24 februari. Och Federal Reserve hade ju inte agerat mot inflationen tidigare, men de vet ju så väl som alla andra att krig utlöser inflation. Så att där satte man igång då att höja räntorna då våren, tidigt våren 2022. Och det var till lite turbulens i marknaden, men som så ofta så brukar jag räkna med 3 kvartal, vilket innebär ju då 9 månader. Så att 9 månader senare så ska det avgöras. Och den här gången var det ganska precis 9 månader, framför allt om vi går dit. Månadsskiftet september-oktober och så vart det en urskakning den 13 oktober och här var den viktigaste punkten på mycket, mycket, mycket länge. Så här krävdes det en stigande trend och en stigande trend i mera än 3 månader. Och här passerar vi 3 månader men då måste det fortsätta uppåt och så kom det en paus och nu när då index till slut efter många sorger och 8 bedrövelser så bröt det igenom här. Det låg och testade och vi vet ju från i våras här hur mycket som hände
kring börser. Så många var tveksamma till fortsättningen, men det jag tycker är viktigt är att förlita sig på MA200 som är den mjukare kurvan här. Och den vände uppåt när vi gick igenom för tidigt här på båda de här punkterna. Så att det innebär att det kommer, inte borde komma tillbaka. Inte på millimetern, men i det här fallet gjorde det det. Och sen då för att det var 13 mars. Ja. Och 13 mars, 13 oktober, det ger ju oss direkt då 5 månader. Och framförallt det som är viktigt där, det är ju en högre botten. Och högre botten kom redan till jul, december. Och sen fick vi ytterligare högre botten och högre botten. Och jag har ju varit positiv hela tiden till börsen eller till indexer. I och med att vi har MA200 stigande, vi har högre bottnar. Så att det måste komma in en lägre topp liknande det vi hade i 2022, då i början på 2022. För att jag ska byta eller bryta den positiva bilden. Det betyder ju inte att det måste uppåt. Och då pratar jag om vad som hände under april, maj. Men skapar det horisontella motstånd på det här sättet som vi hade runt 4,2. Då är sannolikheten hög för att det ska bryta uppåt. Och när genombrottet är bekräftat, vilket det är ju nu sedan några veckor tillbaka, så har vi den här höjden och tar vi det grovt. Så det är 3,8 och 4,2, det är 400 punkter. Och 400 punkter säger det redan här nere att här är potentialen. Och det lustiga är ju att matematiken hjälper oss ju hela tiden. Och visar de här topparna då från tidigt 2022 som ligger plus minus, som jag sa nyss då, runt 4,6. Så det där är första målet. Och det kan vara så att det skapas lägre toppar och så vidare där borta. Men varför spekulera i det? När vi just nu har positiva signaler. På vägen uppåt finns det självklart en och annan, vad ska man kalla det, fallgrop. Innan ta paus helt enkelt och sen tillbaka upp och testa det här. Det är det mest sannolika och som alltid, jag tar ju inte gift på att det ska ske. Men det ska till mycket. Och till och med så mycket så att det ska hända saker i omvärlden som då är extremt ovanligt i så fall. Och varför hålla på att spekulera kring det? Vad som kan och är viktigt, det är ju att titta på stokastik då på dag, om vi börjar med den biten. Så är det ju uppe på höga nivåer och det här indikerar ju då att det kan bli en liten paus här. För det här tolkar jag starten här den 13 mars i våras. Ser jag som en 1-2 och det här är en 3 och så 4 ska komma här borta kanske efter 4,6. Alternativt att det händer inträffar innan och då får vi en 5 dit. Men det mest positiva är ju att det går upp hit till 4,6 och då är det här 1-2-3 dit upp och så tar det en paus i form av en 4 och så gör det 5 sen. Genom att bryta 4,6 och då ligger ju all time high väldigt nära för att testas då på 48,19 från 4 januari 22. Och det handlar ju då om 18 månader nu i samband med halvårsskiftet där från 4 juli om vi nu ska vara exakta. Så det ligger lite kul grejer och väntar här i, jag räknar på lite olika alternativ, men från precis sista dagarna i juni fram till 7. Nu har jag inte memorerat hur helgdagarna ligger, men runt den 7, 10 juli har vi lite spännande saker på gång, ser det ut som. Så att, och sen så har vi delårsrapporterna i USA lika väl som i Sverige då, som vi får marknaden ta hänsyn till. Och det som har drabbats kraftigt tidigare är ju teknikaktierna då, jag tänker närmast på under 2022. Nästa kommer igång med sin uppgång först vid årsskiftet, så de ligger lite senare, några månader senare än S&P 500. Så där finns det ju kraft i den uppgången när det väl släpper. Och många är ju rädda för räntehöjningar och jag förstår inte varför. Det spelar väl ingen roll hur hög räntan är när vi är i en stigande trend. Ja, självklart är det lite utmanande, jag uttrycker det hela.
räntan är ju negativ när vi är i en fallande trend. Det är ju som med allting annat som är i en fallande trend. Händer någonting negativt, då trycker det på neråt. Ett bra exempel tycker jag är Boliden. Alltså aktien som i Sverige här då har varit fallande sedan i januari. Och i den fallande trenden så fick ju Rönnskärsverken då en stor brand här i vad blev veckan, början på veckan som har gått. Och då skickade det ner aktiekurser ordentligt. Det hade varit en stigande trend, visst vi hade fått reaktioner, men det hade varit då över lite tidigare. Kursmässigt alltså. Nu ser jag det hela, uttrycker jag det grovt. Men vad spelar det för roll om räntan höjs när börsen är på väg uppåt i stigande trend? Tids nog så hinner vi oroas för att det ska bli lägre toppar och en rekyl framöver. Och om den kommer i senhösten just nu så pekar det väl någonstans i slutet av året. Men det hinner förändras också, så att det har väl ingen större betydelse att uttrycka det på det viset. Det viktigaste är ju vi följer det hela uppåt och så ser vi ju pauserna som tillfälliga tills andra budskap kommer. Stokastik på vecka på höga nivåer. Så länge båda kurvorna och värdena ser vi ute till vänster här. Så länge båda kurvorna befinner sig över 80 så ser inte jag några större problem. Och det kan ju bli ungefär som då 2021. Höll tillbaka under här och skapa en lägre topp. Och här uppe får vi en topp 22 november, 4 januari. Alltså kurvorna divergerar högre toppar, lägre topp här i januari. Och det är i sig en säljsignal. Och för den som då vill vänta och se nästa säljsignal så kommer de lägre topparna i februari. Så att det handlar om grova perspektiv. Och inte minst, vilket jag tycker är allra viktigaste, det är att man använder sig av flera metoder, Elliots vågtyp, stokastik, ledande medeltal och i mitt fall så använder jag tidsfaktorn också. Den kan vara lite komplicerad för att komma in i, men när man väl har kommit in så blir den number one. För mig i varje fall har det blivit det. Men sammantaget, sammanvägt så är det hela helhetsbilden det handlar om. Inte våran oro eller vad vi då kan fånga upp i mediasammanhang på något sätt. Det bästa sättet är ju att ha en egen bild för att slippa man byta uppfattning beroende på vad det är man läser. Det som är självklart det långsiktigt viktigaste det är ju att stokastik på månad är stigande. Och jag brukar ju säga senare halvan av november inleddes uppgången och det tickar på uppåt. Och inom ramen för den stigande trenden kan det bli ungefär som i början på det här året. Vänder neråt, paus. Och index faller ganska kraftigt och räntehöjningar och bankproblem i Silicon Valley Bank med flera. I våras här då, då är det ju lätt gjort att skena iväg i tankarna. Och jag vill säga det då att ja, jag hänger på det negativa men då vill jag ha marknadens signaler. Och marknaden gav inte de signalerna utan gav högre bottnar och redan den 13 mars för det här indexet i Stockholm fick vi 20 mars om ni kanske kommer ihåg. Så att det ska man gå på den mentala delen, den psykologiska delen om man då ska hänga med i det som händer och få lite panik så då hoppar man ju fram och tillbaka eller åtminstone känslomässigt även om man inte agerar på börsen. Och det här igen då, om vi går tillbaka till dagsgrafen så är det den här som är högre bottnar och stigande trend. Och det ska bli mycket spännande, jag har inte lagt ner någon tid på att räkna på alternativet när den här nivån kan testas utan jag brukar säga, spelar det en roll? Börsen är ju på väg uppåt, stigande. Sen blir det en paus på vägen, ja. Då får vi en fördröjning på ett antal dagar, veckor i så fall. Ja, jag kan fördjupa mig ganska mycket i de här delarna, men det där får räcka för idag. Och ja, det är dags för OMX-index under söndagen här. Och det ska också bli spännande att titta på
hur de positiva signalerna är kvar där faktiskt. Men med det så tackar jag för visat intresse, och ni får gärna trycka på gilla-knappen om ni gillar det här. Det är en liten uppmuntran. Jag ser att det är uppskattat. Fint, tack ska ni ha, och återseende och återhörande.